För bara några veckor sen avslutades årets Melodifestival och bland artisterna i finalen stod jojkaren Jon Henrik Fjällgren. Men under tävlingen berättade artisten att han mådde dåligt och hade drabbats av posttraumatisk stress. Ja, men själv i mitt mående, det går ju som en vågar hela tiden. Vad ja. är det som inte känns på topp? liksom? Ja, det går inte att beskriva när man har sånt här. Det är bara är så. Nu får sångaren stöd från flera av sina fans efter ännu ett nedstämt inlägg på sociala medier. Det var under tisdagen som Jon Henrik la upp den här bilden på Instagram och skrev att han sitter vid elden och funderar på om livet vänder. Flera personer kommenterade peppande ord och uttrycker sin uppskattning till 29-åringen. Mello-artisten har tidigare berättat om sin depression och sagt att han går i terapi. Enligt honom själv kan depressionen bero på mobbning i barndomen och dödsfall i vänskapskretsen.